om ut pannarocken här nu till Daina som har fått ett litet försprång här just nu. Daina så har vi Liam, sida vid Liam har vi Felix Fredriksson. Här har vi Jakob Jakobsson, Jakob Jonsson och Tjord där. Jakob Jakobsson han tar lite på innerkurven här nu. Det är Liam och det är Aina.